Har det inte varit höst tidigare i Kalmar så är det definitivt höst idag när man tittar ut genom fönstret här. Det blåser, det regnar, det är precis som det ska vara i november. Det är mörkt och det är tråkigt. Ni får vara glada att det är ni som är uppe och springer på taken här och lägger plåt och vad de håller på med ute, utan ni kan sitta inne i härliga labbsalar och skriva JavaScript. Det är det man vill göra den här tiden på året, eller hur? Och vi har redan flaggat för att dagens föreläsning är en sån här mastig föreläsning. Vi kommer att trycka på med massvis av information idag. Det är nu vi på riktigt börjar koda i webbläsaren och börjar liksom kunna förändra våra tidigare webbsidor, våra statiska webbsidor, för det är ju det vi har sysslat med hittills. Vi har egentligen gjort webbsidor vars enda innehåll är att bara presentera ett helt statiskt och tryggt innehåll på något sätt. Nu kan vi börja påverka det här och därmed också börja bygga det vi kallar webbapplikationer. Alltså istället för att ha en bara informationssida så kan vi börja bygga applikationer. Det kan ju vara i princip vad som helst. Där sätter ju er fantasi lite begränsningen bara. Vi kommer att titta på idag någonting som heter Document Object Model, eller domän, eller domän, eller uttala det där som ni vill. Amerikanerna brukar väl säga domän, eller the dom. Och det här är ett av kanske webbläsarens viktigare API:er, alltså ett av de viktigare programmeringsinterfacen som vi kan interagera med som JavaScript-utvecklare. Vi ska titta lite på vad vi ska göra. Vi kommer att prata om domän, vi kommer att gå igenom domän och ur alla tänkbara vrår och vinklar. Jag kommer inte att hinna med allt vad som gäller domän. Det finns jättemycket man kan läsa på kring det här. Men jag ska försöka ge en överblick så att ni får in de viktigaste koncepten i alla fall. Det är lite min plan med dagen. Sen, och det är värst vad jag blir rosslig i kaffet. Nu ska jag muta micken den här gången. Så. Jag fick ett paket. Det är så kul när man får paket. Jag fick den här som jag pratade om på första introduktionspasset. Den här som jag har väntat på i, jag tror, 6 år eller något sånt här. Fjärde upplagan av JavaScript for Web Developers. Jag vågade inte direkt säga om jag tyckte om den på intropasset. Men det jag kan säga nu är att ja, jag tycker den är helt okej. Jag har hunnit bläddra igenom den. Det är vissa grejer som jag hade hoppat att de gick som kanske, det är rätt många sidor ändå. Vad pratar vi? Över 1100 sidor. Det är vissa grejer jag hade hoppats att de skulle gå lite mer på djupet på. Men som ändå tas upp i alla fall. Får vara glad för det. Men den här är, om man verkligen vill vända och vrida på allting och få reda på varenda detalj utan att behöva själv sitta och läsa i specifikationerna, vilket blev väldigt torrt, så kan jag rekommendera den här. Den bygger vidare på en redan tidigare bra bok. Så att vill man, den är inte dyr heller. Jag tror 365 kronor tror jag gav för den på någon onlinebokhandel. Så att det är ingen dyr koloss. Sådär. Så jag kan rekommendera den och den passar. Här tar man ju också upp domän. Och jag vet, för att när jag skapade den här föreläsningen i sitt ursprung för 13-14 år sedan, något sånt där, kanske 15 år sedan till och med, nästintill. Då utgick jag ifrån förlagan till den här. Så att det passar ändå relativt bra till den här kursen. Om man vill ha någonting som är lite matigare och som ger en lite mer, så rekommenderar jag absolut den här. Jag ska se till att det finns en länk på webbsidan med. Men den heter JavaScript for Web Developers och författaren är numera då Matt Frisby. Och den tar upp de här koncepten. Vi kommer titta på vad är traversing, selecting, manipulating, templates, custom elements, shadow DOM. Det är koncept vi kommer titta på idag. Vi kommer fokusera lite på extra på det här med custom elements, för det är en relativt ny teknik. Och någonting som vi, både jag och Mats, har upplevt har gjort att ni studenter helt plötsligt får en. Alltså, ni har ju märkt hela tiden att JavaScript, och det har Mats sagt och jag har sagt det, JavaScript är så här, ja, ni kan göra så och så kan ni göra så, så kan ni göra så. Ni kan använda prototype pattern, ni kan använda class, ni kan göra lite som ni vill.
går att göra på allt på 100 olika sätt. Samma sak när vi kommer till webbläsaren. Ni kan göra saker och ting på så himla många olika sätt. Men då har vi valt ett litet sätt som vi tycker att ni ska, av lite olika anledningar, ska fokusera på. Det är det här med custom elements. Och liten sneak peek, så handlar det kort och gott om att göra era egna HTML-element. Alltså ni känner ju till de här som finns. Image, A, video. Det finns ju massvis med div, span, alla de här HTML-elementen. Men visar sig att ni kan också göra era egna. Och att göra egna HTML-element är en ganska bra sätt faktiskt att paketera JavaScript-koden för webbläsaren i många fall. Det gör det väl avgränsat och tydligt och lätt, och man får liksom ett förhållningssätt, att eller någonting att förhålla sig till när man skriver sin kod, vilket kanske i många fall man upplever saknas om man inte tar in externa ramverk och sådär. Kommer vi inte att göra den här kursen, vi kommer alltså inte att titta på, för er som känner till vad Angular är eller vad React är, vi kommer inte att titta på det, men vi försöker se till att den här kursen på något sätt börjar förbereda en för att gå in och titta på de ramverken själv så småningom. Då kommer vi till lite shadow DOM och annat, det kommer jag till sen. Nästa vecka, det här var en föreläsning från början, helt omöjligt att hinna med allt det här på en föreläsning. Nästa vecka står det där, med det menar jag torsdag, fullständigt logiskt. Då kommer vi att titta på det här med event, så att vi delar upp det här i två delar. Så torsdag, då kikar vi på något som heter event, men det tar vi då. Då ska vi börja titta på vad den här DOMen är för någonting nu då. Document Object Model. Tittar ni till höger på bilden så ser ni lite HTML-kod. Det där är antagligen väldigt, väldigt självklart för er. Det är inga konstigheter alls. Jag har förenklat det lite. Jag saknar något lang-attribut på HTML-taggen. Någon som ser något mer som borde finnas med där? Doctype behöver vi nog smita in på första raden, va? För att tala om att vi vet vad vi håller på med, så att webbläsaren inte riskerar, främst äldre webbläsare riskerar att hamna i ett litet kompabilitetsläge som kan ställa till det när vi skriver CSS. Så en doctype behöver vi väl smyga in där också, men jag har tagit bort det för enkelhetens skull i det här exemplet. Men annars är det inga konstigheter. En head, vi har en title, vi har en body som innehåller en H1, två P-taggar som innehåller i sin tur en A-tagg och en image-tagg. Nu kan jag inte rita här, det är lite synd, men jag ska försöka peka och förklara. Eller peka kan jag inte heller göra, jag får försöka förklara här. Men det här kanske är så självklart så det är inte några större konstigheter. Det domen är, som vi kan se det som, det är en... I mångt och mycket kan vi representera det i form av en trädstruktur. Alltså att vi på något sätt översätter det här HTML-dokumentet och så översätter vi det till en trädstruktur. För det visar sig att en trädstruktur är väldigt enkel att hantera rent programmatiskt. Vi kan lätt koda mot den här typen av strukturer. Vi kan flytta runt saker i strukturen. Ja. Tittar vi och jämför vänstersidan med högersidan så kanske det ger sig själv. Vi kan konstatera att vi har något övergripande objekt här som kallas document. Och det kommer vi att märka när vi kommer till att börja koda, så kommer vi att se att det här dokumentobjektet är väldigt centralt i webbläsaren. Och vad document här rör till, det är helt enkelt vårt HTML-dokument. Vi kan se det så. Så att för att komma åt vårt HTML-dokument i webbläsaren skriver vi document. Kommer vi åt det objektet. Liksom. Under dokument kan vi sedan hitta det här nordträdet. Och då ser vi att det första norden i trädet, det är HTML. Det ger ju sig av att det första också är HTML i HTML-dokumentet. Inuti HTML så vet vi att vi har en head och vi har en body. Och då ser vi det i den här trädstrukturen att vi har en head och en body. Och inuti body har vi en H1 och två P-element. Och i respektive P-element så hittar vi ett A-element och en image och så vidare. Det är egentligen inga konstigheter så långt. Jag ska nog nämna det här lite med terminologin. För nu kommer vi, och ni kommer märka att jag kommer prata om tre olika saker. Jag kommer prata om objekt. Det känner ni till sedan tidigare, va? Jag kommer att prata om element och jag kommer att prata om noder. I många fall så kan ni se de här tre som samma sak. Men det är lite i vilken kontext man är när man pratar om de här. När vi pratar om en trädstruktur som det här är, när man alltså försöker visualisera en trädstruktur, då pratar man om noder i trädstrukturen. För det är liksom den terminologin som man använder och det kan man stöta på i många andra sammanhang. Vi pratar om noder. I det här fallet så är de här noderna egentligen element, HTML-element. Så därav att man kan säga att här body här, det är en nod i trädstrukturen, men det är ett HTML-element i
HTML-koden så att säga. Eller i webbläsaren så är body ett HTML-element. Men i JavaScript så kommer det här HTML-elementet att representeras utav ett objekt. Så att man har ett objekt som på något sätt korrelerar mot det här HTML-elementet. Så därav att man kanske ibland lite slarvigt så kanske man säger A-noden. Eller så säger man A-elementet. Eller så säger man A-objektet kanske man inte säger. Men det skulle man kunna göra när man sitter och kodar. Ja, men du har ju det där A-objektet. Liksom. Kan du inte jobba med det? Ja, skulle man kunna tänka sig. Men det är oftast nästan samma sak. Lite beroende på bara ur vilket håll man tittar på de här olika koncepten. Noder, element och objekt. Vi ser då någonting här nere. Så ser vi några noder, de här blå noderna. Där står det text, va? Och det är ju som så att de här noderna, de blåa, de är ju inte element. De är noder, även i HTML. Man pratar om textnoder när det kommer till HTML. Ni har kanske inte tänkt på dem som en separat enhet, utan ni har bara tänkt att en A, eller vad ska vi ta, en H1 har text i sig. Liksom. Det är ungefär så långt man har tänkt. Men den där texten i den här nodträdet representeras av något man kallar en textnod. De är ganska viktiga att ha med sig. Det man kan se är att har man en sån här textnod så är det alltid sista liksom lövet i den här grenen av noder. För en textnod kan inte i sig ha några egna noder inuti sig, utan textnoden är alltid det sista vi stöter på. Om det inte är helt enkelt är tomt, precis som image. Den har ju ingen textnod inuti sig, utan där slutar man med image. Det här brukar man också beskriva, och det kan vara bra att ha med sig, att man brukar beskriva det här i form av familjetermer. I det här fallet, body har tre barn. H1, P och P. P har en förälder i body. P är också syskon, sibling på engelska, med H1 och P. Alltså det här kan man nästan se som ett släktträd. Och det kommer gå igen när vi tar i hur man kan, vad funktions- eller metodanropen heter för att komma åt saker här, så kommer vi att se att de här familjerelationerna de återkommer där. Så tänk det här som ett släktträd helt enkelt. Det är inte mycket konstigare än så. Och idag har jag faktiskt chatten uppe på distans också, så har ni frågor får ni skriva där. Vi gör så här. Det här är inte riktigt sant som jag säger här. Och vad menar jag då? Saken är den att det finns mycket grejer i den här HTML-dokumentet till höger som jag inte har tagit med i representationen till vänster. Okej, vi har attributen, de är inte med. Det ser ni, va? Jag har inte lagt in href och source och sådär. Utan de ingår i de här noderna, får vi säga det som. Men saknar vi någonting mer? Saknar vi något som jag skulle peta in som barn i den här strukturen som inte syns här? Så faktiskt finns det när vi tittar på högersidan. Den är lite lurig. Men här finns någonting, va? Tänker när ni sitter och skriver HTML, då har ni skrivit HTML. Sen vad har ni gjort där? Jo, ni har tryckt enter, va? Så det blev nog en radbrytning. Och sen tryckte ni troligtvis tab som kanske översattes till två space-tecken eller tab-tecken eller två tab-tecken. Lite beroende på hur ni har ställt in i editor. Men det där jag markerade där, det är ju också text. Eller hur? Så det betyder att det första barnet till HTML är faktiskt inte head i det här fallet, utan det är en textnod som är i princip tom. Och så här är det nästan överallt, va? Här vid head så är det så. Där har vi något. Efter title är det så. Ja, i princip efter varje rad så finns det textnoder här som jag har valt att ta bort ur den där representationen. Ni har ju läst HTML med Rune. Jag misstänker att Rune har bett er skriva koden på det där sättet som jag visade, va? Ni har inte fått instruktionerna att ni ska skriva allt på en och samma rad utan mellanslag emellan. Nej, för det blir ju helt hopplöst att underhålla. Det fungerar ju lika bra såklart. Det är till och med att det här är lite oeffektivare eftersom det skickas över några byte här och där med såna här space-tangenter och annat. Så det är ju lite onödigt i det fallet. Men
Men givetvis ska vi skriva koden så här, men det innebär ett problem också. Vi kan hoppa fram. Nej, nu gick jag jättelångt fram. Jag ska neråt här. Dit skulle jag. Så här ser det egentligen ut. Om vi tittar på samma exempel. Det betyder att om jag frågar er hur många barn har HTML-elementet, vad är rätt svar på den frågan? Fem, ja. Ja, den har fem barn. Då räknar jag inte med barnbarn och sånt här hela vägen ner, utan fem barn har HTML-elementet. Då är man ingenjör på Microsoft och det är någonstans 90-tal. Är det där logiskt? Känns det liksom, har man någon nytta av dem där? Sitter man då och jobbar som ingenjör på Microsoft och hela världen dansar efter ens pipa eftersom man har den största webbläsaren i världen i Internet Explorer, då bestämmer man väl helt sonika att vi skiter i det där. Vi gör så där istället. Vi bara räknar inte så här. Returslag och tomtecken och så där. Vi bara plockar bort dem. Så heter man Netscape och har 5% av marknaden eller vad de hade när det var som värst liksom. Så tittar de och ser vad står i standarden. Jo, standarden säger så där. Så Netscape väljer att implementera enligt standarden på det där sättet. Här hade vi en sån här typisk grej där det blev lite fel. Alltså på något sätt, ingenjörerna på Microsoft hade ju ganska goda intentioner. Man valde att plocka bort alla blanktecken och ge utvecklarna den där bilden, vilket i princip alla utvecklare alltid ville ha, för det var liksom så man nästan alltid jobbar. Men Netscape valde att köra på det här och implementera det på det sättet. Och i det här fallet då så får vi en glitch i att webbläsarna, om man frågar Internet Explorer hur många barn har HTML-elementet, svarar Internet Explorer 2 och Netscape 5. Det blir buggar av sånt när man sitter och kodar. Det betyder att vad man utvecklar på den tiden, vad fick man göra? Jo, då fick man gå in och så fick man titta. Okej, HTML har 5 element. Hur många av de här är inte textelement? För vi vet att det ska inte finnas textelement direkt i HTML-elementet, eller hur? Det ska bara finnas body och det var ett dåligt exempel. Bättre att ta body då. Alltså att vi tittar i bodyn och så var vi bara intresserade av elementen. Då får man loopa igenom den och så får man räkna dem manuellt liksom och se hur många var det nu egentligen. Sådär. Blev ganska bökigt. Man fick ha mycket av den typen av kod där man var tvungen att fixa och kontrollera. Är det IE eller är det Netscape? Följer man standarden eller inte? Och så skriva speciell kod för det där. Det slipper vi idag. Man har fixat till det där. Men det är fortfarande som så att man har de här två synsätten. Och nu slipper vi koda för Internet Explorer så att det är i princip borta. Men det kommer att förklara varför vissa API-anrop här ser ut som de gör nämligen. Jag hoppade över en. Jag har ju, alltså på den tiden när man var tvungen att testa, så var det ganska vanligt att man var tvungen att testa om ett nod, när man hämtade ut en nod, om den hade nodvärde 1. För hade den nodvärde 1 så visste man att det här är ett element. Hade den nodvärde 3 så visste man att det var en textnod. Kunde man ta reda på om det var en kommentar och det finns en massa andra också. De här är inte så himla vanligt att man behöver jobba med längre, men förr var det väldigt vanligt. Men det kan vara bra att känna till att det går alltså att ta reda på. Har ni fått ut någonting ur domen, har fått tag i ett sånt här objekt, så kan ni alltså med node value kontrollera vad har det här, vad är det för typ av objekt jag har fått tag på? För det kan ju vara som så att ni behöver göra olika val beroende på det. Men inte alls lika vanligt som förr. Då kommer vi fram till det här. Nu ska vi tänka oss att vi har fått tag i ett element. Tänk body, vi har en referens till body. Det är den vi har längst upp som heter node i det här exemplet då. Så vill vi liksom därifrån börja travestera, kallar vi det, eller vandra genom den här trädstrukturen, för det är ganska vanligt att man kanske behöver göra det. Alltså vi får tag i en lista och så vill vi för varje listelement i den här listan göra någonting. Då kan det vara bra att kunna liksom hantera det på det här sättet i den här trädstrukturen, och då har vi ett antal metoder för det. Då kan vi titta om vi på vårt dokument, eller vår body till exempel, skriver punkt first child. Vad kommer vi att få då? För det här är en sån här metod. First child, den har funnits jättelänge i standarden sedan början. Det här det kommer att bli problem. I
Internet Explorer då, eller på den gamla tiden, så fick man alltid den första elementnoden i listan. I vårt fall, vad var det? En H1, va? Då fick man H1. Men i nyare webbläsare och som följer standarden så kommer man troligtvis att få den första textnoden där. För det är det första kärlen eller första barnet till bodyn. Jag skulle helt sonika rekommendera att inte använda First Child om det inte är som så att ni verkligen vet vad ni håller på med och vill använda den av någon speciell anledning. Man har infört nyare API-anrop så att man istället skriver First Element Child. Skriver ni First Element Child, då kommer ni alltid att få den första elementnoden, alltså i det här fallet. I det här fallet så får ni body.elementchild. De exemplen och så var lite påpassliga på det. Har vi den här noden här nere, H1 kallar vi den då, och skriver .parent node, ja, då kommer vi upp till det överliggande parenten. Där behöver man inte skriva parent element node eftersom en föräldernod kan inte vara en textnod, så att det är ju alltid ett element. Vill man vandra mellan syskon i det här trädet, ja, då skriver man previous eller next element sibling. Då går man åt, i det här fallet, höger. Vill man gå tillbaka så skriver man previous element sibling istället. Värst var det P, vad var det va? Det var någon mer som hörde det va? Deadstream, upp igen. Streamen är död. 36. Vad funderar jag på om det var min mick? Nej, den är fulladdad. Hopp. Skumt. Så kan ni vandra på det här sättet. Ni kan också genom att använda, ni ser att jag har skrivit en sån här array brackets här nästan. Man kan se alla barn också som en array. Då kan ni använda child nodes på det här sättet. Och child nodes, då ger det er alla, inklusive textnoderna. Den vill ni nog inte använda så mycket. Men kör ni på children istället, den lite enklare varianten, då får ni bara i det här fallet H1PP om ni kör det på bodyn. Ska jag visa lite så går det kanske blir lite tydligare. Kan jag använda presentationen för att dema i? Det skulle ju vara spännande. Ska vi förstora lite? Så. Clearar vi den där konsolen. Jag går bara direkt in i konsolen och skriver. Och sen kan det vara bra att ha någon startpunkt. Så jag klickar på den där bara. För då sätter den här H2 här nu, det kommer att vara min startpunkt. Jag utgår ifrån den. Jag ska visa hur man kan välja ut de här sen. Givetvis så kan ni inte få använda någon. Jo, det kan man ju få. Och klicka på ett element för att välja det. Givetvis kan man göra det. Men det här är ju bara mer i utvecklingsverktyget. Att den här H2 nu kommer jag åt genom att skriva $0. Så blir det lite enklare. Skriver jag $0. Så ser vi, ja, då har jag fått ut det här objektet. Och nu är ju konsolen här, den visar ju inte det här som ett objekt bara, utan den förstår att det här är ett HTML-element. Så den visar det här lite snyggare än vad den gör när ni är vana vid att koda med vanliga objekt. Då behöver ju ni göra någon toString eller någonting för att få ut någon snygg representation. Men i det här fallet så sköter utvecklingsverktyget eller webbläsaren det här i det här fallet. Så då kan vi skriva $0. Children, hur många children tror vi att den där har? Inga va? H2an, den har inga barnelement. Men däremot om jag skriver child, vad sa vi? Child node. Då ser vi att jag får en lista här som innehåller en styck textnod va? Och det är ju den här traversing the DOM som är den textnoden i det fallet. Vill jag så kan jag gå upp till parent element. Sådär. Ja, det står faktiskt, det finns en parent element nu. Det visste jag inte. Jag har alltid lärt mig att det är parent node. Ja, jag kör på parent node. Då gick jag upp ett steg. Så nu har jag kommit åt vad det verkar vara en section tag som innesluter allt det här. Så då kan vi på den ta children. Och då så ser vi att den här då, övergripande section-taggen, den innehåller en kollektion av två stycken element, en H2
och MP också. Traversing the Dome. Det där är någon presentation också av det som jag inte riktigt vågar svara på. Men vi ser här, längden är 2. Det första är H2an och det andra är P-elementet som allt innehåll ligger i. Så här kan du jobba. Sen kan du gå vidare då och ta, aha, okej. För det här är ju en samling. Så jag kan skriva en etta i det fallet. Nej, parentNode.children. 1. Då kommer jag åt p-elementet. Punkt. Children, se om den har några children. Ja, den verkar ha en image i sig. Jaha, då kan vi komma åt den imagen genom att skriva children 0. Då kommer jag åt den. Eller så skriver jag samma sak. First element child, sådär. Trycker enter. Ja, då har jag kommit åt den där bilden som verkar ligga inuti p-taggen. Så ni ser, jag kan liksom bara navigera mig fram genom att använda de här API-anropen. Är det här bra då? Är det en bra approach, tror ni sen? För att ni kommer att göra mycket sådana här grejer. Det kan ju vara som så att ni ville ha tag i den här bilden, för vad ni ska göra är att nu är det snart jul och advent och då vill ni ha så här fint snöfall som ska bara... Det ska snöa över den här bilden lite fint, så ni ska lägga in någonting. Ja, då måste ni vet som i CSS, va? Ni måste ju välja ut den där bilden det första ni gör. Annars kan ni inte göra någonting med den. Men nu har vi lyckats välja ut den här genom den här harangen av kod. Är det ett bra sätt då? Ganska ledande fråga. Nej, inte jättebra. Vad är det som är dåligt då, om jag ska fråga så istället? Det är krångligt. Det tar lång tid. Det är 2 bra argument. Några fler argument för att det här är dåligt. Jobbigt att underhålla. Yes, om man ändrar layouten i det här fallet. Till exempel, vi väljer att skjuta in ytterligare en p-tagg någonstans i det här. Då pajar vi ju hela den här liksom. Då kanske det är children 2 vi behöver komma åt också. Det är hopplöst, och det går ju an vad ni har sagt. Det är hopplöst att underhålla det här i det att titta på den där. Försök förstå vad det där är liksom. Okej, det kan vi ju lösa. Vi kan ju kanske göra en sån här grej då. Main image equals så. Okej, då när man tittar på det här, då kan man ändå förstå att okej, det här vi försöker fiska efter här, det är nog huvudsakliga bilden. Alltså med hjälp av liksom variabler så kan man göra det mer lättläst, men det är ju hopplöst svårt ändå att göra det där. Ni kan ju göra sånt där i CSS också, fast det brukar man inte göra, va? Det är väldigt sällan man håller på så här. Det går ju att göra såna här selektorer i CSS som faktiskt går till första barnet och går vidare liksom ner i den här strukturen. Men väldigt sällan man gör det, och man försöker undvika det så gott det går. Vi ska titta på lite sätt hur vi gör det där på ett bättre sätt istället. Ja. När ni har gjort det här i CSS så har ni nog, misstänker jag, ganska ofta jobbat med klasser, va? CSS-klasser och ID:n. Ni känner igen det där att man kan välja ut ett ID med hashtecknet, och man kan välja ut en klass genom att ange en punkt då i CSS. Vi kan göra på liknande sätt, och vi ska se ett ännu bättre sätt strax, men jag vill visa det här sättet först, för det här är det klassiska sättet man jobbat i JavaScript i väldigt många år. En av de mest kanske klassiska API-anropen för webbläsarklienten någonsin är det här getElementById. Det här är en W3C-standard. Det ser man på att det är ett krångligt namn, men ett väldigt beskrivande namn, vilket gör att jag behöver knappt förklara vad det där metodanropet gör, va? GetElementById. Okej, vi skickar in ett ID och vi kommer få det element tillbaka som har det här ID:t satt i domen. Kan ju titta på exemplet där. Jag skriver så här, va? Document. Och de här metodanropen, de ligger på dokument i det här fallet, eller faktiskt på andra element också, men ofta så brukar man utgå ifrån dokumentet. Och hur många ID:n får ni ha på en sida? Eller ID:n som är samma, ska jag säga. Hur många main får ni ha? En, ja, precis.
I CSS är inte det där så jäkla noga, för jag för mig, rätta mig om jag har fel, men om ni lägger in två main ID:n på samma HTML-sida och sen försöker styla ID:t main, så kommer båda att påverkas, tror jag, i alla fall i CSS. I JavaScript går det inte. Ni kan bara ha ett i JavaScript. Och det kommer att bli, är jag ganska övertygad om, det första elementet som har main. Så har ni valt att skapa flera element där de har ID main allihopa, då kommer ni bara komma åt det första av dem. Så det är jätteviktigt att ni alltid ser till att ID:erna är unika på sidan. Bara en får finnas av samma ID. Då skriver vi sådär, vi skriver dokument, för det är dokumentet. Vi kan söka globalt i dokumentet, för kommer ändå bara finnas en. Get element by ID, och sen skriver vi namnet på det element vi vill hämta ut, i det här fallet main, och då har vi en referens till den sen. Det är inte svårare än så. Mycket, mycket elegantare sätt givetvis att göra det här på än att försöka liksom ta sig ner och navigera igenom. Vi har också, som har kommit till på lite senare tid här nu då, eller ja, senaste 20 åren, så att det är inte så nya är de inte, men jag tror inte get element by tag name var med från början. Get elements by class name var definitivt inte det. Get elements, observera att det står S, get elements by tag name. Ja, den gör ju också vad vi kan tänka oss, va? Precis som i CSS så vill ni kanske ibland välja ut alla p-element och göra någonting med dem. Ja, då skriver ni som i det här fallet document.getElementsByTagName p. Då får ni ut alla p-element och sen kan ni påverka dem på något sätt. Här i det här fallet så skriver jag ut längden på den här HTML-kollektionen som kommer tillbaka, och då kan vi se att det fanns 25 p-element på den här sidan. Så om ni skulle vilja räkna antalet p-element till exempel, kan ni göra sådär. Och sista exemplet har vi get elements by class name. Och här är ju skillnaden mellan ID och klass, eller hur? Klasser kan ni kan ju sätta samma klass på jättemånga element. ID bara en gång. Document get elements by class name post. Okej, jag har bloggposter här som jag vill göra något med varje bloggpost. De kan kanske gå och fälla upp och ner eller något sånt här. Då kan jag hämta ut referens till alla de här bloggposterna med get elements by class name. Ni ser vad vi får ut där, return står det. Kör ni get element by ID, då får ni ett element tillbaka, ett HTML-element. Om ni kör någon av de här med elements, då får ni ut en HTML-kollektion. Kommer återkomma lite till detta. Men det är alltså, om ni vill se det som någonting, så se det som en array med HTML-element i. Det är ingen array, utan det är en HTML-kollektion, en egen typ. Men den fungerar väldigt likt en array. Vi kommer ha vissa skillnader som jag ska visa strax. Så här gjorde vi i 20 år. 15 år i alla fall på det här sättet. Många som håller på med JavaScript håller också på med CSS och HTML. Det är ju naturligt. Man är webbutvecklare. Då får man liksom hugga i lite både här och där. Gav det sig ganska fort att man tycker, om det är någonting som är ganska schysst i CSS, så är det den här möjligheten att skriva CSS-selektorer. Det är mycket som är dåligt med CSS, men det här att skriva CSS-selektorer är ju ganska schysst ändå. Alltså ni vet, vill ni ha alla A-taggar som finns i P-taggar, ja då skriver ni P mellanslag A, så får ni ut alla dem liksom, och så kan ni välja ut dem på det sättet. Det har ni nog jobbat en del med i webbtekniken här tidigare. Då börjar man ju tänka, hade det inte varit jäkligt schysst om vi kan skriva CSS-selektorer även i JavaScript? Men det finns ju inte i standarden. Så då kom ett bibliotek som heter jQuery till daga. Det löste det problemet och det löste lite andra problem. Men jQuery, hur många känner till jQuery här inne? Jag har talat om det, några stycken. Det är helt enkelt ett bibliotek som i princip, om vi går tillbaka 10 år i tiden, så använde varenda JavaScript-utvecklare det i princip. För det underlättade så mycket. Idag skulle jag säga att det syns på många ställen, men det är väldigt nedåtgående trend, helt enkelt för att de här bitarna har man börjat lyfta in i JavaScript nu. Men den stora selling pointen, det var i jQuery att man kunde skriva CSS-selektorer istället för att hålla på med det här då, för att få tag i element. Kom ihåg att på den tiden fanns inte heller get elements by class name. Den kom till senare. Så att det var ganska bökigt så fort man skulle göra någonting i JavaScript jämfört med CSS. Då fick vi ett API som heter The Selectors API, eller Selectors API. Det är en utökning till
domstandarden, tror jag. Jag tror det tas upp i den här boken bland annat som en extension till det. Men den har funnits med ganska länge nu. Och ni har stöd i alla liksom moderna webbläsare, inga problem, och har haft det i ganska många år. Så det här kan man använda ganska så safe. Det är helt enkelt bara ett API som låter oss skriva CSS-selektorer. Vi kan se här, om vi vill hämta ut den här main diven som var id:t, ja, då skriver vi document.querySelector. Här får man bara läsa det till querySelector. Och sen skickar vi in CSS-selektorn och så får vi ut det id:t. Om vi vill hämta ut alla p-taggar, då använder vi document.querySelectorAll. När vi lägger på all där så betyder det att vi kan få en kollektion tillbaka med flera. Kör vi query selector på det där översta sättet, då får vi alltid den första. Så finns det flera main, av någon märklig anledning, om det finns flera i den main, då tar den första. Samma sak om vi skulle skriva query selector p, då skulle vi få den första p-elementet på sidan. Men nu väljer vi selector all istället. Det betyder att vi får ut den här HTML-kollektionen av p-element nu då. Här skriver jag så här, document.querySelectorAll p.tag. Ja, det ger oss alla p-element som har klassen tag satta på sig. Va? Har ni ett mellanslag däremellan, då blir det alla element som har klassen tag och som finns inuti ett p-element. En väldig skillnad. Så extremt viktigt att skilja på det där att inte ha punkt eller punkt där, va? Men det är alltså de vanliga CSS-selektorerna som ni är vana vid som används här. Skulle vara väldigt förvånad om det inte är som så att det är samma att browser-motorn här går in och nyttjar exakt samma kod för CSS-skull som för JavaScript-skull när man använder de här selektorerna. Jag tror inte det är dubbelskrivet, utan det finns nog helt enkelt ett API i webbläsaren som väljer ut element. Oavsett om det är CSS eller JavaScript. Okej. Ni klarar er med denna. Alltså ni behöver inte veta mycket mer än att ni kan använda Query Selector och Query Selector All. Så klarar ni liksom att göra allt som ingår i den här kursen och ni klarar er bra på sikt också. Men de här bör man känna till av den enkla anledningen att de är så fantastiskt vanligt förekommande. Men idag så klarar vi oss med Selectors API om man vill. Då kommer vi till det här. Vi har sett ibland så står det att man får en node-list och ibland får man en HTML-kollektion. HTML-kollektionen kan ju bara innehålla HTML-element. Det är den typen klara, det är som en array med HTML-element. Node-listan kan innehålla textelement också eller andra typer av noder. Så ibland så får man en node-lista, ibland får man en HTML-kollektion. Lite beroende på får man titta i dokumentationen om det är väldigt viktigt. Ofta är det inte så viktigt. Det man dock måste veta om är att de här nodlisterna och HTML-kollektionerna, de är inte arrayer. Alltså det är inte en array. Prototypen för nodlistan överensstämmer inte med prototypen för arrayen. Det gör att vi har inte alla metoder som finns på arrayer, finns inte på HTML-element. Se om vi kan göra någonting åt det. Om jag tar den var så lätt att välja ut nämligen. Parent element.children. Då får vi ut en HTML-kollektion med sex stycken element i. Här ser vi då att ja, det är ganska likt en array. Vi har en length, alltså vi kan få reda på längden här. Vi har en... Varför dök inte den upp här? Jag skulle säga att vi har en for each. Det har vi nämligen. För er som tycker om den. Frågan är om den bara finns på nodlistan. Då gör vi så här. Bara för att testa. Document.querySelectorAll. Tar vi ut alla p-elementa på sidan. Då fick vi 37 stycken. Jaha, då skilde sig faktiskt lite mellan en HTML. Ja, det var mer än vad jag visste. Man lär sig något nytt varje dag. Här ser vi i alla fall att vi har en längd, precis som vanligt.
Och vi har också en for each. Så här kan vi använda oss. Men det var värst vad du har blivit tjatig. Vi kör ett demo och började hon tjata på mig också. Ja, det var inte min fru eller någonting. Det var Siri vill jag bara påpeka. For each där till exempel. Det har ni ju på Arrayer också. Och den är ganska skön där när man snabbt vill bara loopa över någonting utan att behöva skapa en for loop med i mindre, lika med noll, i mindre än längden på bla bla plus plus i, ni vet. Så i for each en väldigt, väldigt smidig. Den finns, men ni har inte map, ni har inte reduce, ni har inte filter och så vidare och så vidare. Så att de iteratorfunktionerna har ni inte tillgång till, men ni har tillgång till for each. Så ni kan göra det här då. Men om ni vill få tillgång till de här andra så går det att konvertera. Ni kan alltså ta en sån här nodlista eller en HTML-kollektion och så kan ni göra om den till en array. Det finns ju den möjligheten och sen får SEM kunna bearbeta den då. Det här är väl det enklaste sättet att göra det på. Man skriver array.from, då skapas en ny array utifrån den här listan av noder eller HTML-kollektionen och sen får ni en vanlig array och där kan ni köra map reduce och sådär. Det är ju ett litet specialfall men oftast klarar man sig ju relativt bra med for each. Men det kan ju vara att man vill filtrera ut någonting som man inte kan göra med CSS-selektorn. För oftast behöver man filtrera så klarar man sig bra med CSS-selektorn. Men det kan vara bra att känna till i alla fall att man kan göra det här då. Bara lite kort, det här kommer jag inte att dröja vid. Men givetvis är det som så, nu har vi tittat på hur man väljer ut någonting. Och det är oftast, det är precis, alltså ni vet i CSS också, det är nästan en av de kluriga grejerna att verkligen välja ut det man vill påverka. Sen är det en helt annan sak hur man påverkar det här, vad man sätter färger och man sätter rundade hörn och så vidare. Det är samma sak när det kommer till det här då. Nu kan vi, när vi har valt ut någonting så kan vi börja manipulera domen. Alltså det är ju det här som gör att sidan börjar upplevas dynamiskt, att vi börjar flytta runt saker. Kan ju vara som så att användaren klickar på en bild och då förstoras den upp eller det öppnas någon form av pop-up i något bildgalleri eller man kan börja dra bilderna, dra runt dem så här, någon drag and drop-funktion för att man har gjort den typen av bildgalleri. Den typen av saker kan vi ju göra relativt enkelt faktiskt med JavaScript. Det finns möjlighet, jag kommer inte gå igenom de här speciellt mycket, men det finns möjlighet att lägga till noder. Då har vi något som heter Penchild som är väldigt vanligt använt. Vi tar en ny nod som vi kanske har skapat och så tar vi en gammal nod och så tar vi den gamla noden .appendChild med den nya noden. Då läggs den nya noden till inuti den gamla noden eller den noden som finns i domen redan. Sen kan man jobba, det finns insert before, det finns, man kan byta ut noder, vi kan ta bort noder givetvis och vi kan klona noder med antingen clone node eller import node. Jag kommer återkomma till det för det blir ett viktigt koncept här framöver. Men det är så här liksom, vad ni behöver veta nu, ni kan lägga till, ni kan ta bort, ni kan manipulera, ni kommer få göra det på övningarna. Det är inte speciellt svårt, det är bara, ni behöver veta om att det går att göra. Ska ni kunna någonting i huvudet så skulle jag väl rekommendera att Penchild är en sån här grej ni kommer att jobba med så mycket så den kommer ni att lära er utan till. Sen när det är Replace Child, ni skulle kunna väcka mig och fråga mig hur funkar Replace Child och så får jag ta upp boken och kolla för jag minns inte hur det var. Liksom, sådär. Så är det ju. Man blir ju ganska van att slå i dokumentationen. Man kan inte lära sig allting utan till och det här absolut ingenting man behöver läsa utan till. Bara veta om att det går att göra. Skapa noder kan vara en av de här grejerna som ni kanske kan vara bra att kunna utan till för att det kommer ni också göra en hel del. Det är relativt enkelt och rakt på sak. Document.createElement. Vi märker att det är V3C som inne. De är tydliga och målade med namnen så det är inga tveksamheter vad som händer. Skapa ett element, ett P. Ja, skriver vi sådär då skapas det ett P-element. Skriver vi createTextNode istället då skapas det en textnod. Sen tar jag, ser vi här, då tar jag min nya p-element, new tag, punkt, append child, new text. Då tar jag min textnod och stoppar in i p-elementet. Ni kan se det framför er, var vi har ett p-element och texten i p-elementet. Sen letar jag upp min main div, eller vad det kan tänkas vara här med query selector. Och tar append child på den och lägger in det nya p-elementet där i. Då har jag fått ett nytt p-element ut på sidan på det där sättet. Då fick jag tag i det.
hela den där. Ja, punkt, append, child. Kan man göra det här i steg eller så kan man ju givetvis göra allting på en och samma gång. Jag gör det senare. Document.create element. Kanske inte var så smart inser jag. Ja, vi kan testa. Jag skapar mig ett p-element. Och i det p-elementet jag skapar så kör jag en ny... nej, det här blir för mycket rörigt på en gång. Snabbt gör vi det här. Let p equals ett nytt sånt där element. Nu när jag skapar det här elementet, observera nu, det är inte som så att det dyker upp ett p-element här på sidan helt plötsligt, utan det är skapat, men det har inte ännu lagts till i domen. Så ni kan fortsätta att jobba med det här p-elementet utan att användaren ser det. Så skapar vi också en text. Create text node. Hello. Så. Sen tar jag mitt p-element. Append child. Jag lägger till i p-elementet så lägger jag till min text. Då har jag fått nu, om vi tittar på p. Trodde jag. Kan jag inte bara skriva p? Nej. Jo, där. Då ser vi att p här nu, det är en p-tagg som innehåller texten hello. Sen tar jag min sån här referens nu då till den där, för jag vill lägga till den där inuti. Append child och lägger in p där i. Och då ser ni att plopp, så dök det upp ett litet p-element med den texten på sidan. Det här är egentligen grunden till allt. Alltså, med det ni vet nu, bara på det här lilla, så märker ni nog att fasen, ni kan skriva JavaScript, ni kan koda, ni kan göra loopar, ni kan göra saker. Och så kan ni bara lätt påverka liksom utseendet på sidan. Det är inte så mycket mer. Alltså ni kan ju bara direkt börja fundera Facebook. Liksom, vad är det som händer när man tittar där? Ja, det dyker upp ett meddelande från någon kompis. Liksom sådär, bara dyker upp helt magiskt. Ja. Nu bara får det att dyka upp. Kan man ha lite timer så göra som Facebook sådär att det inte ska dyka upp allt på en gång utan man ska vilja komma tillbaka. Sådär. Men det är ju bara liksom finslipning. Det är liksom inte mycket svårare än så här. Allting handlar om att manipulera den här domen och liksom förändra och lägga till. Vi ska titta här efter rasten på lite mer sätt att göra detta på. Men i grunden så är det inte mycket värre än så här. Nu är givetvis inte så att den här texten kommer att ligga kvar för alltid. Men jag tror att ja, den ligger ju i HTML-koden nu. Så länge inte HTML-koden laddas om så kommer den ju att vara kvar här. Jag fick lite frågor här i rasten så jag tänkte jag ska ta upp dem och någon kommentar. Man undrar om det här med append child, kan man se det som push på arrayer? Och ja, det kan man göra. Det finns en liten skillnad här dock och det är ju att ni ser att när jag kör append child här så kör jag det på ett element, va? Inte en samling utav element. För den där main, det är ju ett av elementen. Så vad append child i princip gör är att tala om för det här elementet att pusha new tag till sin lista av barn. Men den hamnar alltså sist i den listan, precis som push gör när ni pushar till en array. Jag fick också frågan här, men vad är det för mening med det jag sa att när sidan laddas om så är ju allting borta här. Vad är poängen med det? Och det är en bra fråga för... Det är som så att i den här kursen så fokuserar vi väldigt mycket på klienten. Men när det kommer till att skriva den här typen av applikationer så handlar det ofta om en symbios mellan klienten och servern. Typexemplet är att om ni ser det här som att det här är någon form av chattfunktionalitet. Alltså någon skriver ett meddelande till mig så dyker det upp direkt liksom på min sida. Ni som har varit med ett tag, ni vet att när man hade sådana här typer av chatter för länge sedan, då handlade det väldigt mycket om att man var tvungen att ladda om sidan för att se om det har kommit någonting nytt. Antingen fick man manuellt ladda om då och då för att se om man hade fått någonting, eller så fick man se till att ha ett skript som laddade om sidan var 30:e sekund för att kontrollera om det hade hänt någonting. Och då pratar vi kanske 15 år bakåt i tiden någonstans och sådär, om man inte använde Flash eller någon annan lösning för det. Men med nyare tekniker kan vi pusha data från servern och få klienten att visa upp det här. Men visst, laddar vi om sidan så är ju allt det där
borta för om inte klienten har valt att spara det. Vi kommer att titta på det sen att också. Att klienten kan välja att spara undan saker i sitt minne och sen hämta upp det och presentera det igen. Men normalt sett som i det här fallet, om jag laddar om den här sidan så är texten borta. Då får vi ju tänka oss att det är en server här som har skickat upp den här texten till oss. Då har den också noterat att aha, här kom det ett meddelande. Då sparar servern den här meddelandehistoriken. Så att när jag laddar om sidan nästa gång, då hämtar jag den från servern. Och då kommer servern redan ha fyllt på med alla tidigare meddelanden. Och det är bara nya meddelanden som sen skrivs ut på sidan. Och laddar jag om, aha, då hämtas allt om från servern. Det har ni säkert, ni har märkt det där ibland när det är någonting som ska autouppdateras och så är det lite så här, man börjar misstänka att det är någon osynk här, så laddar man om och så bara ups, nu blev allting bra igen och så kör man vidare. Så det här är liksom ett sätt vi kan göra det här på. Det är ofta så handlar det om att när vi gör en förändring på klienten behöver vi synkronisera den mot servern sen också. Då. Till exempel det här jag sa, om vi har ett bildgalleri och så vill vi byta plats på ordningen på bilderna så vi drar runt dem lite. Då behöver ju den här ordningen som bilderna ligger i på något sätt synkroniseras till servern där man talar om att nu ligger alla bilderna i den här ordningen, spara det så att när man kommer tillbaka nästa gång så ligger de faktiskt kvar i den ordningen. Då. Det finns lite, nu har vi tittat på de här, det här är liksom det direkta råa sättet att skapa element, att skapa textnoder på enligt W3C-standarden. Microsoft, mycket Microsoft idag, men Microsoft kom på ett lite smidigare sätt att göra det där på. De insåg att så himla drygt att skriva create element, create text node, append child hela tiden, speciellt om man ska skapa ganska mycket HTML-kod och skicka in. Tänk att ni ska skapa en bloggpost med liksom med title och lite grejer och författare och det är liksom så här kanske 10-15 HTML-element och massa text. Det blir ganska bökigt att skapa upp allt det där med create element. Så då tog man fram två lättare sätt. Om man vill skapa text så kan man använda text content. Så istället för att skapa textnoden och lägga till den så kan man på ett element bara skriva .textcontent, en p-tagg till exempel skriven i textcontent och ersätter den all text inuti p-elementet med det där. Finns det andra saker i p-elementet så försvinner de också. Så tänk på det. Den bara blåser allt som fanns och så lägger den till något nytt där i. Inne HTML samma sak, men den är lite smartare i det att den där kan ni skriva HTML-kod i textsträngen och då kommer den att göra om, den kommer att parsa den här HTML-koden ni har skrivit och göra om den till noder och textnoder och så vidare och sen skjuta in den i domen. Här gör den också som så att om ni försöker jävla så skriva felaktig HTML-kod, till exempel P, öppna A, stänga P, stänga A, alltså så här helt omlott som inte funkar, då kommer in HTML här, den drar igång en parser i webbläsaren. Parsa det här, då kommer den att rätta er. Och sen kommer den skicka in den korrekta koden. Så det är inte så säkert att det ni skickar in kommer att se exakt likadant ut i webbläsaren, utan det är den parsade versionen av er HTML-kod som dyker upp i webbläsaren. På samma sätt som när ni skriver vanliga HTML-dokument. Det är inte säkert att det ni skriver kommer accepteras av webbläsaren. Den kanske ändrar om lite och presenterar en lite annan bild, för ni har ställt till det. Och jag menar det, Mats, som jag skriver på tavlan här. Jag tar det här exemplet. Det här är nästan så att det ska göra ont lite när jag skriver det här. Alltså, det borde vara lite smått obekvämt i alla fall. Så. Lite ont gör det, va? Kan någon komma fram och rita upp nodstrukturen för det här? Om ni tänker på den här första trädstrukturen jag hade. Okej, vi har en p-element. Så här. Som har ett a-element. Och sen innan p-elementet är stängt här. Alltså vi går till nästa så har a. Alltså det blir inte rätt, va? Det blir rätt om vi bara tittar på starttaggarna, men försöker vi blanda in sluttaggarna i det här så är det ju på något sätt att den här A på något sätt har någon form av relation tillbaka till P, så vi får något konstigt cirkulärt beroende. Det är ju därför ni kan inte, alltså webbläsaren kan inte acceptera den här HTML-koden om ni skriver fel. För att det går liksom inte att generera upp en trädstruktur utifrån det. Och då rättar webbläsaren er.
förr, om vi går tillbaka till de äldre generationerna av webbläsare och de tidigare HTML-standarderna, då fanns det ingenting som beskrev i standarden hur det här skulle göras. Så att då var det upp till webbläsartillverkarna och deras parser att liksom hitta på en lösning för det här. I HTML5 så tog man ett grepp på det här, så att där finns det även i standarden hur man ska hantera den här typen av fel, så att Firefox och Chrome hanterar en sån här felaktig HTML-kod på samma sätt, så att man inte gör olika. Man kan ju tänka sig att man lägger A-taggen i P-taggen, är väl det naturliga i det här fallet, men man skulle också kunna tänka sig att man flyttar ut A-taggen efter P-taggen. Och börjar webbläsarna göra sådana skillnader, så blir det lite svårt. Men i nyare standarder är inte det några problem. In och HTML, då kan ni bara skjuta in vad ni vill. Nej, jag vill inte ha den. Jag vill ha hela. Den tar vi. $0.innerHTML. Här ser vi också vad som finns just nu i innerHTML. Det är hela det där. Kan vi ju se vad den gör bara för det. Och nu har en href på den där också. Och nu kan jag skriva, så jag skrev dubbelfnutta där går eftersom jag skrivit enkelfnutta där ute. Det är ju en sån här grej också när man jobbar med strängar i strängar, att hade jag använt en enkelfnutt här nu så hade det blivit fel, för då hade den avslutat den där strängen. Och sen avslutar vi P och sen avslutar jag A. Så. Och så avslutar vi strängen. Pang! Den skrev ut hej. Den tog ju tömde allting och så skrev den ut hej. Hej verkar ju ha fått texten i alla fall, va? Eftersom den är klickbar. Och vi ser här vad den har gjort. Nej, det ser vi inte alls det. Då tar vi noll här igen. 0.innerHTML. Där ser vi vad det blev, va? Där ser vi också att parsen har gått in och gjort vad vi trodde att den skulle göra. Den bytte plats på sluttaggarna där. För den förstod att liksom, ja, okej, det är nog så här vi vill ha det. Och det är det här jag menar är standardiserat, hur den beter sig i det fallet. Så in i HTML, ni kan blåsa allting och så kan ni givetvis bygga upp en jättestor HTML-struktur här och trycka in den i HTML. Och jag kommer nog återkomma till det, hoppas jag. Kan jag, nej, jag går till det nu. Shit, vad långt bort det var. Ja. Då har vi två sätt nu. Man kan ju jobba med in i HTML, va? Och man kan jobba på det här sättet. Det här är ju vad vi har gått igenom i början. Create element div. Ni ser allihopa, bara titta på det där. Självklart vad det är som händer, va? Ni ser listelementet och ni ser hur det förhåller sig till ULen och allting. Inga konstigheter. Eller så kan man ju titta på det så här. Jag kommer till det här med templates, men bara får visa. Så här är det egentligen en div-tagg med en UL, list. Det är en ganska enkel HTML-struktur. Men när vi ser den på det där sättet, det är helt hopplöst att läsa. Och då är det ändå ganska lite HTML-kod som vi har använt, behövt skriva på det där sättet. Ni, så fort ni börjar hamna i en sån här situation att ni börjar skapa element och nästla dem i varandra och create element, create text node, börja fundera om vi inte ska göra det här på ett annat sätt. Jag ska visa ett annat sätt här strax. Men det här är också lite långsamt. Faktiskt, att för webbläsaren att skapa upp allting på det här sättet, det är inga större tidsmängder det tar, men det är lite långsamt. Använder man istället hej, använder vi istället in HTML, så då kör den vanliga parsen i HTML, kan gå in och parsa allting på en gång, och den är väldigt, väldigt mycket snabbare. Så att ska man trycka in mycket så brukar man rekommendera att göra det till exempel med in HTML då. Men sen finns det ett problem med innerHTML. Nu tryckte jag in lite text som jag hade skrivit här från mig. Vad händer då, tänker vi? Jo, istället det här, ni vet, meddelandet som kom nu från en annan användare i chatten till exempel. Då väljer jag istället för att skapa med textcontent och allt det här. Jag väljer innerHTML för det är bekvämt och så bara trycker jag in det. Vad finns det för risk med det då? Nu ska vi börja tänka lite säkerhet också. Ja, precis. Om jag nu... man kan ju skriva HTML här. Undrar om man kan skriva in lite JavaScript också. Så sitter jag i min chatt på andra sidan och så skriver jag in lite god JavaScript här.
Och sen så på andra sidan hos den andra användaren så trycks det här in med HTML och börjar exekveras i användarens webbläsare. Då kan man göra något som heter en injection-attack eller en cross-site scripting är det rent tekniskt. Att jag kan få in skript som körs hos en annan användare. Oh, nu kan jag ju börja ligga där och köra mina egna skript och så kan jag börja göra lite goda grejer. Mina kryptovalutor, perfekt att göra på liksom hela alla användare som är med i chatten och så bara ticka kulorna in sådär. Det är, finns visst skydd för det där inbyggt. Bland annat kan man inte skriva skripttaggar rakt upp och ner. Vi har tid, va? Kan vi se, det här är ju farligt. Och försöka dema något som man inte har testat innan. Det kan bara gå på ett sätt, men vi får väl se. Dollar noll. Ja, då kommer jag åt den där. Det blev väl bra punkt. Inner HTML. Jag väljer att trycka in någonting här nu. Vad trycker jag in då? Jag trycker in en A. HRF. Vi kör bara en sån där. Vi gör ingenting. Kolla LNUs nya sida. Så. Vi börjar så. Och då kanske användaren på sin sida har skrivit lite oskyldig HTML-kod. Bara, kolla in LNUs nya sida. Och så kan man ju givetvis klicka på den. Nu kommer jag inte till LNU här utan jag kommer till den här presentationens startsida. Vilket är jättejobbigt, inser jag. För då måste jag bläddra tillbaka. Vad var vi? Jag ska göra så här. Där är vi. Jag ska göra så här lite snabbt. Jag kan ju gå till den istället. Då kommer jag till den här sidan nämligen. Om vi gör så. Ja, då stannar jag kvar på den sidan. Bra. Här kan man ju då ta användaren till att kolla på LNUs nya sida eller någonting. Ja, fine. Men då kan vi ju vara lite kluriga. Jag sa ju att man ska aldrig skriva JavaScript, eller hur, på direkt på HTML-taggarna. Men om man vill attackera en användare så skiter man ju det. Så då skriver man onklick här. Vad betyder onklick? Jo, när användaren klickar på den här länken så ska JavaScript exekveras. Och sen skriver man bara JavaScriptet i strängen här. Vi kan ju testa att det fungerar. Console.log. Och nu har jag ju alldeles för många. Kan jag köra med en backslash här kanske? Hej, skriver vi där. Ska vi se. Syntax här. Unexpected end of input. Nej, jag tror inte att den tog det där. Ah, vi gör så här då. Console.log. För det är ändå det vi vill komma åt. Cookies. Vi vill komma åt användarens cookies för den här sajten. För att är jag inloggad på en chatt så är antagligen vi kommer till den när det kommer till säkerhet. Men det är liksom nyckeln som gör att jag är jag på den här chatten. Och kommer någon annan över den där nyckeln, då kan ju den användaren utge sig för att vara jag. Och logga in som mig, helt enkelt. Så då gör vi så här istället. Nej. Cookies. Document cookies. Ja, men. Tredje gången gilt. Jag måste komma ihåg att trycka enter där. Så. Undefined. Det fanns inga cookies satta på den här sajten nu då. Annars, eller är det cookie bara? Nej, cookies är det. Det ser fel ut där. Ja. Hur som helst, ni ser ju att JavaScriptet körs för den skriver ut någonting i loggen, eller hur? Så om vi bara gör den här fula grejen att vi trycker in något med innehåll HTML så har vi helt plötsligt exponerat oss för en cross-site scripting-attack som i sin tur kan göra att en användare kan komma över min cookie-information. Hade jag varit inloggad här nu så hade det blivit så. Ni tror mig inte, jag måste göra så här. Fan, det här kan vara farligt för att om det är någon som är snabb nu på distans. CoursePress, vi loggar in på CoursePress. Då tar jag mitt studentkonto för säkerhets skull. Då kan inte göra så mycket. Så, jag går in där. Vi öppnar inspektorn. Vi väljer ut bara vad som helst här. Ta den där texten. Console
Och så tar vi och klistrar in det där. Får vi se var det hamnar. Och då ska det vara cookies, är jag ganska övertygad om. Så. Då kom den länk här på CoursePress startsida nu. Klickar vi på den. Nej. Document.cookies. Är det skillnad på om man kör en logg eller en alert? Jag tror att jag brukar få detta att funka. Ha, nej, jag vet inte vad jag gör för fel just nu. Men det är säkert något. Det går att få ut i alla fall. Tro mig. Jag har lyckats. Nu räcker ju inte det här, för det är inte så himla pedagogiskt att visa upp användarens cookie för användaren. Det kommer liksom inte att göra någonting. Men, alltså, är man lite klurig, man skulle kunna skicka tillbaks cookien via chatten tillbaka till mig som attackerare. Då skulle ju säga användaren se det, men vi skulle kunna dölja det. Vi kommer ju åt allting, alltså vi kan ju dölja det från användaren så den ser inte att vi har använt chatten att skicka tillbaks den här cookie-informationen. Vi kan göra, det finns andra sätt att göra det här på, vi kan angå på andra servrar och så vidare. Men vill vi hålla det liksom väldigt hemligt så skulle vi kunna nyttja den här chatten till att skicka tillbaka den här informationen. Så det finns massvis med sådana läskiga saker man kan göra. Vad är problemet att man kan göra det här då? Jo, det är att ni som skrev den här chatten, ni valde att använda er av in- och HTML när ni inte skulle det. Det var det som var hela problemet. Sån enkel liksom grej, man är lite lat. Jag skiter, jag kör inte in i text, för jag kör in åt det här, för då kan jag formatera det direkt. Och sen åkte ni dit på en sån grej. Vi kommer att tjata om det här på examinationerna, var så säkra. Ni kommer att märka om ni åker på det där också. Men var lite försiktiga med in och HTML när det kommer till just säkerhetsbitarna. För där finns det lite farliga bitar. Många som får idéer på distans där också, vad de kan hitta på nu. Det där kan ju vara olaga intrång också om man gör det på fel sätt, så var lite försiktig. Attribut är ni vana vid att jobba med i HTML. Också lätt att göra. Inga konstigheter. Get attribute eller set attribute. Alltså vill ni lägga till ett attribut, till exempel href på en A-element, source på en image, då skriver ni set attribute. Som första värde anger ni då source, vad attributet heter, och som andra värde vad det ska vara tilldelat som. Inga konstiga grejer alls. Det där brukar aldrig vara några som helst problem. Ni kan också ta bort attribut givetvis. Då kommer vi till det här med att stila. Det kommer också gå igenom jättefort. Det här är ett sätt att göra det på. Det är inte rätt, men det går. Ni kan hämta ut. Jag har hämtat ut någonting. En nod. Och sen kan ni med hjälp av style komma åt stilen på den här noden. Och det är i princip som om ni sätter det här direkt på style-attributet på HTML-noden direkt. Ja, ni ser här, jag hämtar nod och så sätter jag dess färg till AA5698. Resultatet blir det där. Ni får den där p-taggen jag hämtade ut som hade ID Discovery. Den får ett style-attribut satt och där kommer color vara det där. Kan finnas fall ni behöver göra sådär, men i de flesta fall inte. Ni ser ju också i de här fallen, och det har ni säkert märkt sedan tidigare, att det kanske inte var någon hardcore-utvecklare som tog fram CSS, om vi säger så. För det här med att ange egenskaper med bindestreck har varit en generellt sett dålig idé genom alla programmeringsspråk, eller de flesta i alla fall. För i de flesta programmeringsspråk så betyder bindestrecket den aritmetiska operationen subtraktion, va? Det betyder ju att egentligen om vi läser det här som JavaScript, font size som JavaScript, så betyder det där font minus size, eller hur? Och då kommer JavaScript att säga nej, alltså den här size är inte deklarerad, så att jag kan inte dra ifrån någonting. Size är undefined liksom. Det gör att när man ska skriva om det här med JavaScript, så font size, då får man skriva det i camel casing. Samma sak, float använder man ju ibland i CSS. Float är reserverat i JavaScript, då skriver man CSS float istället, och det finns säkert några sådana här liksom edge cases till. Men det är väldigt sällan ni behöver använda det på det här råa sättet, utan det finns lite bättre sätt tycker jag vi ska försöka jobba på. Men det finns anledning ibland att göra det. Ni vet att jag har tjatat om att ni ska separera det då, HTML-strukturen från CSS-presentationen, från JavaScript-uppförandekoden eller behavior. Separera. Det är mycket, mycket bättre att vi låter CSS ligga i en CSS-fil. Vill en designer in som inte
är så insatt i JavaScript in och behöver ändra lite färger på er sajt. Bättre de går in i CSS-filen och pillar där och så får ni ha era JavaScript i fred. I de flesta fall nu i början så kommer vi att försöka följa den här strukturen. Vi kommer att börja bryta mot den i vissa specifika fall. Det finns några fall då ni definitivt måste bryta mot den. Till exempel, om ni vill att någonting ska flytta sig på skärmen så här. Man drar runt något objekt på skärmen. Om ni ska göra det där i CSS, då tänker ni säkert, okej, absolut positionering av ett objekt. Så här, position absolut. Topp 0. Left 0 så hamnar det längst upp i hörnet och sen kan man ändra de där va? Allt eftersom muspekan förändrar sig så ändrar vi de här koordinaterna. Det kan vara en sån här grej som man behöver göra direkt på elementen. Det är väldigt svårt att ha en CSS-klass för varenda pixel på hela skärmen liksom som talar om att nu är vi på den pixeln, nu är vi på den pixeln, nu är vi på den pixeln. Så här är ett sånt här typfall då man ofta måste göra förändringen dynamiskt i JavaScript. Men i de flesta andra fall så kommer vi att göra så här istället, att vi kommer att använda oss av klasser. Tittar vi på liksom, idén är ju ganska sällan man använder faktiskt i både HTML och CSS. Det finns ibland vissa undantag då det är schysst att använda idén. När det är något unikt man verkligen behöver få tag på. Men i de absolut flesta fall så är det CSS-klasser ni kommer jobba med, eller classes. Och det kan vara ganska så smidigt att göra det även i JavaScript. Jag hämtar ut den här discovery och sen finns det någonting som heter classlist på de här elementen. Och en classlist är helt enkelt alla CSS-klasser som är satta. Och så lägger jag till klassen JSChanged. I min CSS-kod så har jag givetvis en JSChanged. Sådär. Där ändrar jag färgen till någonting. Och tittar vi på vad resultatet blir i p-elementet då. Ja, då kommer den att lägga till den här JSChanged till klassattributet på elementet. Nu visar det sig att i det här fallet så fanns det redan en klass här. Men eftersom jag använder add, classlist add, så lägger den till. Och det här är ju lite good practice i det att det kan ju vara någon annan som har satt en CSS-klass på den här, då vill vi inte skriva över den. Så vi kan inte bara använda set attribute rakt upp och ner. För använder vi set attribute, då skriver vi över allt det gamla. Men använder vi den här classlist add, då läggs den till. Classlist remove, då tas de bort. Finns det toggle och lite annat här också. Vi kan testa om det finns en CSS-klass. Ni vet om det här att man kan ha flera CSS-klasser. För det är inte alltid man kanske har stött på det. Men det går. Man separerar CSS-klasserna med ett mellanslag. Och ni kan ha hur många som helst i princip. När jag började med det här då var det här också en sån här jobbig grej. För då fick man hämta ut det här och så fick man en if-sats och testa om det fanns mellanslag och dela upp det till en array och så lägga till och trycka tillbaka. Vad ett jäkla bök. Nu kan man använda classlist rakt upp och ner på det här sättet. Add, remove. Och så lägger man till och tar bort klasser. Och så fort den här klassen läggs till och JavaScript eller och HTML-motorn laddar om sidan eller renderar om sidan, alltså ritar om sidan, den laddar inte om den, den ritar om sidan. Ja, då kommer den att switcha till den här CSS-koden. Precis som när ni för muspekan över en länk och satt aktiv eller fokus och de här liksom på pseudoklasserna på A-taggar så händer det samma sak här. Så ni vet om att man kan göra det. Så här skulle vi inte göra va? Det här var ett dåligt sätt att göra det på för det blir helt oläsbart. Om vi vill skjuta in mycket HTML nu då i, vilket ni kommer att behöva göra. Ni vill lägga till chattfönster, ni vill skapa nya spel kommer ni att göra bland annat i den här kursen. Hur ska vi göra då? Jo, då bör ni använda något som heter templates. Template-taggen i HTML är lite speciell. Allting ni skriver mellan template start och slut bryr sig inte webbläsaren om. Så vad ni än stoppar in här kommer webbläsaren bara att ignorera. Och det är en ganska bra grej för då kan vi lägga in vad vi kallar template-kod här. Vi kan lägga in kod som vi har för avsikt att använda senare i applikationen. Men vi vill liksom inte att webbläsaren går bananas och börjar tolka all den här HTML-koden redan från början. Utan vi vill att den gör det först när vi behöver koden. Då lägger man den i template-taggar.
Det är en stor skillnad. Man skulle kunna tänka sig att istället för template-taggar så lägger man en div-tagg, sätter id template och sen kör man en display none i CSS. Det kan man ju göra. Men det är en liten skillnad. För gör ni det så kommer fortfarande HTML-koden, även om den inte syns för användaren, så tolkas HTML-koden. Och då kan det vara sådana här grejer som att webbläsaren går och hämtar bilder eller vad det kan vara ni har där i och så, utan att ni vill det. Så template använder vi för det här. Och ser vi ett exempel här nere. Vad gör jag? Jo, jag hämtar ut en referens till min template. Document Query Selector Post Template. Nu har jag satt ett ID på den så det var lätt att komma åt. Sen skapar jag en klon utav innehållet i templaten. Det är det där vi är intresserade av, va? Vi vill få ut det här på sidan så småningom. Vi vill göra en kopia på det jag har markerat där. Då tar vi vår template och så finns det någonting som heter content på den. Det är innehållet i det här elementet. Det har alla element så att det finns en content. Och den contenten, vad gör jag med den? Jo, jag kör clone node. Och som vi såg tidigare, clone node, den gör en kopia på det här. Skickar jag in true där som jag har gjort, då betyder det att göra en djup kopia. Och vad menar jag med djupkopia? Jo, ta allt som finns inuti den här. Alla barn och barnbarn och barnbarns barn hela vägen ner så långt det går. Hade jag skrivit false så hade vi bara fått den här översta div-taggen då. Ingenting inuti den. Så det är nästan alltid som så att ni kommer skriva true där. Då har jag skapat en klon, en kopia. Sen tar jag den här klonen och så trycker jag in den i min body. Boom! Och då kör HTML-parsen igång. Parsar det här, rättar alla fel som eventuellt finns här i. Och så trycker den ut det till användaren så att den kan se det här. Det betyder att vi får skriva 3 rader JavaScript, va? För att få ut allt det här. Och lite HTML såklart. Men HTML är ju enkelt. Gentemot att vi hade behövt skriva, och det här är ju inte allt som ni ser här. Gentemot att vi behöver skriva den här JavaScript-koden som är helt oläsbar. Om man inte, alltså det går ju att läsa givetvis, men det tar ju sina minuter att sitta och lista igenom och något papper och penna och rita på hur det där blir. Tänker jag felsöka här i om det inte är riktigt så som ni hade förväntat er. Givetvis mycket lättare att hitta ett fel i den här HTML-koden som vi ser framför oss på det där sättet. Det här är en template. Vi kommer att börja prata lite mer om templates senare. Det finns massa template-motorer. Innan det här fanns i webbläsaren relativt nytt. Kan det ha dykt upp för, kanske dök upp för 10 år sedan, något sånt där. Och sen det är först de senaste 5 åren kanske som stödet är bra i webbläsarna. Innan det så fanns det massa sådana här bibliotek man kunde använda. Mustache, underscore, handlebars, pug och så vidare. Vi använder ju också en template-motor till den här första uppgiften. Där är det väl pug som används i Jekyll eller vad är det för template-motor? Liquid heter den där. Jag kommer inte ihåg. Jag har så många template-motorer i huvudet. Så det finns ju liksom som är mycket mer kompetenta. Den här template-motorn som finns i HTML är extremt basic. I princip handlar det bara om att ni kan lägga ut kod så där och sen så kopiera den. Är det som så att ni vill fylla på med text i den här? Ja, då får ni göra som vanligt att när ni har hämtat ut den här och klonat den här så får ni ju hämta en referens till div-taggen. Sen får ni gå in och så får ni börja påverka. Min HTML eller med textcontent eller med append child precis som tidigare. Så att man har samma API för de bitarna. I de här template-motorerna finns det lite snyggare grejer för att göra det där. Men det tar vi inte nu. Det går också. Jag menar, i det här fallet så ligger templaten i HTML-elementet. Eller i HTML-filen ska jag säga. Då har jag lagt in den där någonstans. Ni kan nästan lägga den var ni vill. Ibland ser man dem i head, ibland ser man dem i bodyn. Det spelar mindre roll eftersom de inte parsas ändå. Men vi kan också, och nu börjar vi bryta lite mot den gyllene regeln att vi ska separera innehåll. Men vi kan lägga in templaten direkt i JavaScriptet också. Och då ser vi ett exempel bara uppe. Jag väljer att skapa mig ett element som är en template. Sen tar jag den här templaten och så fyller jag på med innehåll HTML. I det här fallet är det rätt okej för att jag har ju liksom så att säga full kontroll över den här texten jag skjuter in. Jag hämtar inte den från någon server eller något sånt där. Så det är liksom ingen risk för någon injection-attack här. Sen gör jag det som en sån här vanlig template string här. Ni ser jag har de här backticken runt här.
Det gör ju att jag kan använda vanliga ticks eller sådana här citationstecken inuti den här som jag använder backticken där. Jag tror ni har använt den i JavaScript-kursen lite också, så här template strings. Så jag gör en sån template string med den här HTML-koden. Sen är det som tidigare. Jag kan ta min template, jag kan ta dess content, jag kan klona det och så kan jag lägga till det. Så det är det här gör jag liksom bara senare i JavaScript-koden, det är samma som tidigare. Men observera att jag också lagt, och det här är lite specialare bara, och det är för att vi är inte riktigt framme ännu. I standarder och så vidare, så här långt har vi kommit. Ge det 5 år så kommer det här att funka på ett annat sätt, men just nu är vi här då. Och vad menar jag med det? Jo, jag skriver en liten kommentar HTML. Det är bara en kommentar för utvecklingsverktyget Visual Studio Code, eller till och med ett plugin i Visual Studio Code, får tala om att den här strängen som kommer här, den är formaterad, det är HTML-kod. Och det gör att när jag har det här pluginet installerat i Visual Studio Code så kommer det här att se ut som HTML-kod. Alltså editorn förstår att nu kommer HTML-kod. Då får jag färgkodning och jag får hjälp av utvecklingsverktyget på alla möjliga sätt. Gör jag inte det så kommer bara det här att vara som vilken sträng som helst. Så det blir ganska tråkig formatering. Det blir exakt samma färger på allting och sådär. Det här är ingen standard, ingenting. Det är bara ett verktyg som finns, eller ett plugin som finns till Visual Studio. Jag kommer säkert att dema det i någon vlogg eller någonting här så småningom. Jag kommer inte ihåg vad det heter just nu. Som gör att vi får färgkod på strängen. Men vad är det nackdelen här nu som jag tjatar om? Jo, nu blandar vi lite, va? Det här är HTML-kod som jag har lagt in i mitt JavaScript. Jag har ju precis stått och sagt att ni ska skilja på HTML, CSS och JavaScript, eller hur? Ni ska ha HTML för sig och JavaScript för sig. Och så börjar jag blanda det första jag gör. Och det kommer att bli värre för jag kommer att trycka in CSS här också. Givetvis kan jag ju lägga in en style-tag här och skriva CSS också. Varför gör jag så? För att det går inte att göra på något annat sätt enligt standarden ännu. Det finns massa tredjepartslösningar för att göra det här. Men vad jag hade velat göra här givetvis, det är att skriva import from template.html och så hämta den in det från en HTML-fil. Men vi kan inte göra det, för import stödjer inte det ännu. ECMAScript-moduler har stöd för JavaScript och JSON. Har inte stöd för CSS, har inte stöd för HTML. Så det finns massa andra sätt man kan börja ladda det här dynamiskt via liksom servern och så, men det blev alldeles för komplicerat för det här vi ska göra. Så just nu, det vi gör, det är att vi faktiskt lägger lite HTML så här i vissa fall. Och det kommer jag till när vi börjar prata komponenter här nu. Ha, en liten kille ni känner igen. Då ska vi gå upp där, honom känner ni igen. Det var ju så, en gång i tiden så var jag så ambitiös så jag hade alla mina föreläsningar, hade teman utifrån tv-serier. Det var ju jättekul när man tog fram de där första gången, för då hade man lite så här kul exempel att hänga upp saker och ting på. Problemet bara blir att när man sen började möblera om så hade man så här True Blood-exempel mitt i Prison Break, och det var bara en liksom enda röra av allting. Så jag har slutat med det, men det här exemplet lever kvar i alla fall, för jag tycker det fungerar ganska bra. Det är kanske ett av nyckelexemplen i kursen också. Det är ett sånt här exempel jag tror jag har gjort. Jag har spelat in 3 olika versioner av det här eller någonting, så ni har nog 3 eller 4 timmar framför er att titta på när jag sitter och kodar det här exemplet på olika sätt då. Men det ger liksom de lite olika synsätten som vi kommer att jobba på i kursen. Vad är det här då? Jo, det är ett större exempel. Jag hinner inte köra det här idag. Det tar som sagt många timmar, så det finns på kursens webbplats. Document.cookie var det. Jäklar i mig, skrev Mats där nu. Och då hade jag ju fel. Så det, ja, hade det funkat. Ja. Skitsamma. Simpsons. Ni vet, alla avsnitt så börjar ju med att Bart skriver något gött på tavlan som han inte ska göra. Eller göra. Och vi ska göra en sån här tavla. Och vi kallar den helt enkelt en Bartboard. Vi ska göra ett Bartboard. Och den ska se ut så här. Vad är Bartboarden då? Jo, det är den här själva griffeltavlan här. Och den här texten som står här på. Det är vad vi ska göra. Vi har egentligen allting vi behöver för att göra det här, förutom att reagera med musen som vi kommer att lägga på i nästa vecka eller nästa föreläsning. Men vi kan i alla fall bara
resonera, vad är det här? Jo, antagligen är det någon form av div-tagg vi har lagt till. Och sen inuti div-taggen så har vi lagt till den här texten. I will not pollute the global scope. I will not pollute the global scope 10 gånger. Ni kan börja nästan se det här framför er, va? Ni ser någon form av for loop som gör någonting 10 gånger. Trycker in den här i någon sträng och sen skriver ut strängen med innertext i en div-tagg. Resten här är ju bara stilmallar, va? Alltså att det finns en ram som är lite annorlunda och ser ut som att det är en grön bakgrund. Det är bara CSS-kod. Det är liksom inget magiskt. Sånt är jättesvårt att göra här. Skulle jag be er göra det här i HTML så skulle ju alla fixa det nu utan några som helst problem. Men då vill vi spajsa till det lite och börja jobba med det här som jag kallade custom elements då, eller som heter custom elements. Alltså vi vill kunna göra våra egna HTML-element. Och det är ganska ball. Så skulle man kunna tänka sig att det ser ut som här nere. För den här bartboarden kanske vi vill ha på var och annan webbsite vi bygger. Då kan vi lika gärna göra den som ett HTML-element. Så vad vi kommer att få i slutändan efter det här exemplet, det är ett eget HTML-element som heter bartboard. Som har ett attribut text där vi skriver in den här texten vi vill ska synas på bartboarden. Och så lägger vi ut den och pang boom på webbsidan. Så får vi ut den här texten på det här sättet 10 gånger då. Det här är målet. Jag har 8 minuter på mig att komma dit. Som sagt, jag kodar igenom allt det här. Jag ska bara förklara begreppen här nu då. Vad är ett custom element? Jo, sedan några år tillbaka så kan man då utöka, ärva, göra ett arv av de inbyggda objekten som finns, eller elementen som finns i webbläsaren. Ni tittar uppe så ser ni att vi använder klassyntaxen. Vi kommer göra det uteslutande. Alla exempel ni kommer hitta kring custom elements kommer använda sig också då av den här klassyntaxen. Så att är ni inte bekväma med den så är det rätt schysst att bli det nu då. Jag tror de flesta av er faktiskt föredrar klassyntaxen i alla fall när jag har frågat er på de examinationer jag har kört. Vi skapar oss en klass bartboard som vi ser till ärver ifrån window.html-element. Det betyder att vår klass nu, den ärver ju en massa häftiga grejer från HTML-element. Så vi får massa grejer på köpet här så vi slipper sy ihop allting. Det är det som är det trevliga med att utöka någonting eller ärva någonting. Sen kommer vi att behöva skriva lite kod i den här klassen då, men vi väntar med den så länge. När man har skapat den här klassen så behöver vi också tala om för webbläsaren att nu har vi skapat oss ett nytt HTML-element som webbläsaren ska känna till då. Och det gör man genom window.customElements. Så det finns alltså en egenskap som heter customElements eller ett objekt på window som heter customElements. Och define. Första parameter, då talar vi om vad ska den här HTML-taggen heta? Alltså, vad har vi för namn på den? I det här fallet bartboard. Här är det en viktig sak att komma ihåg. När man skapar sina egna komponenter måste de innehålla ett bindestreck. Ni kan alltså inte bara döpa den här till bart. Det funkar inte. Ni måste ha ett bindestreck med. Och det är helt enkelt som så att V3C har då skrivit under på att de kommer aldrig att skapa några element, nya element som har bindestreck i sig. Så då vet man att har ni skapat era egna element så kommer ni aldrig få namnkonflikter med eventuellt kommande nya element. Så vi måste ha ett bindestreck där. Och sen, vilken klass är det som är det här custom elementet? Jo, det är den här bartboard. Så knyter man ihop det här. Och nu känner då webbläsaren till att aha, nu kan vi skapa nya bartboards. Då gör ni det antingen i HTML-filen genom att skriva bartboard på det där sättet. Då kommer webbläsaren att hitta det. Eller så kan ni använda create element så som vi också har tittat på för att skapa dynamiska sådana här. Då. Vill ni ändra den här texten, ja då sätter ni attributet text till det här och så kan ni då få det där att uppdatera sig dynamiskt. Enkelt, tillräckligt enkelt. Titta lite bara kort i den här custom elementet, vad som bygger upp det. Vi har en konstruktor som körs när vi skapar ett sånt här nytt bartboard med create element till exempel. Då körs konstruktorn. Då behöver vi också anropa HTML-elementets konstruktor så att den koden får köras. Det brukar man ju göra när man ärver. Sen har vi en överlagrad metod. Kommer ni ihåg vad det var? Alltså den här metoden Connected Callback, den finns liksom redan från början, men vi överlagrar den. Vi gör en ny version av den till vårt element. Connected Callback heter den.
Här gör vi lite grejer. Den här connected callback, den kommer att ropas på när vi lägger till det här till domen. Alltså till exempel köra pen child. Eller webbläsaren hittar det här i HTML-koden. Då kommer connected callback att göras. Och det är ju som så att ni kanske skapar en massa sådana här, men ni lägger inte till dem till domen. Då vill man kunna skilja på det här med konstruktor och connected callback när den läggs till i domen. I den här, vad vi gör, jag går inte igenom det så noga, men kort kan man säga att vi tittar här om det är som så att det finns något attribut som heter text här. Och gör det så använder vi den texten som fanns, annars så sätter vi det där till tomt då. Bara så att den inte ska skriva ut undefined 10 gånger. Utan vi vill att den skriver ut en tom text i så fall. Och sen sätter vi textcontenten, alltså innehållet på vårt element. Det sätter vi till den här texten. Det här är bara ett fancy way att göra istället för att göra en for loop så talar vi om att typ joina ihop den här texten 10 gånger. Det, special. Ni kunde lika gärna gjort det där i en for loop eller någonting. Men då får vi den här texten 10 gånger. Sen kommer det att vara lite, jag går igenom det här jättesnabbt eftersom jag gör det i mina exempel, men det kan ju vara så att den här texten ändras. Den här körs bara en gång, den körs när komponenten ritas ut första gången. Om vi sen ändrar texten i efterhand så kommer inte connected callback att köras. Då får vi fixa till ytterligare lite grejer. Vi lägger till, det är också överlagrade metoder. En getter som är observed attributes. Som är static, det har vi nog inte ens riktigt gått igenom ännu. Vi kan bara acceptera just nu att man skriver så här. Vi talar om att om en förändring sker i text så vill vi få reda på det. Alltså om någon ändrar på attributet text, tala om det för oss. Då kommer den här attribute changed callback att anropas av webbläsaren så fort någon gör en ändring. Name, det är vilket attribut var det som ändrades? Vad var det gamla värdet och vad är det nya värdet? Jag flyttar ut den här ritfunktionen till en egen funktion som jag döper till update rendering. Jag låter den vara semi-privat för den ska inte anropas utifrån. När den här callbacken går, då bara uppdaterar jag renderingen så ritar jag om hela min komponent här. Och det är bara för att vi ska kunna göra den här förändringen efteråt då. Det här är lite, alltså det här hänger ni inte med på detta nu. Det spelar ingen roll för det får ni sen när ni liksom kommer lite längre fram. Så jag vill bara nämna att det här går att göra just nu. Ja just det, här nere ser man nog den här rendering. Det är detsamma som tidigare i princip. Det här kan man optimera. Det kanske är dumt att rita om allting bara för att man ändrar den här. Utan man kanske vill dela upp det här sen. Men i det här enkla fallet så gör vi bara sådär. Oj vad jag har mycket att gå igenom på den här föreläsningen, det är ju sjukt. De här custom elements då, vi brukar, alltså man brukar prata om någonting som heter webbkomponenter. Och det här som jag börjar gå igenom nu, det syftar till att vi ska kunna skapa webbkomponenter. Det är små avgränsade delar i webbläsaren. För att skapa en webbkomponent behöver man känna till vissa saker. Man behöver ha tillgång till templates, man behöver ha tillgång till custom elements och man behöver ha tillgång till något som heter shadow DOM. Och shadow DOMen är lite speciell och lite spännande, sådär. Hur många har kikat på en video på YouTube? Ja, det var inte många. Trodde ändå att YouTube var hyfsat populärt, sådär, men det var 2. Ja, det är ju konstigt. Jag kollar rätt mycket på YouTube i alla fall. Och där får man ju upp sådana här videos som spelar och så finns det spelknapp. Play kan man trycka och starta det och så här. Varför använder ni om ni inte tittar på? Det är så här tablå-tv som gäller. Ni har maximerat, det finns ju massvis med det finns ju ett gränssnitt i videon liksom. Men samtidigt om man går och tittar i koden, det enda man ser är den här videotaggen va. Alltså det är en videotagg, fast den verkar ha väldigt mycket i sig. Och det är faktiskt som så att de här elementen eller de här custom element som vi skapar, eller de inbyggda elementen för den sakens skull, i dem finns det i princip ett helt eget universum. Som är ett eget nästan HTML-dokument, om jag säger det lite fult. Med egna stilmallar, med egna komponenter. Så om ni går in, vågar jag göra detta? Det är ju det där, jag har inte bästa track recordet på att lyckas idag. Nu är ju inte detta en webbläsare jag brukar använda, om ni undrar vad jag får för rekommendationer här. Ja, det verkar ju ändå ganska bra. Vi kan väl göra så där. Spela upp massa annonser. Men vi tittar i Inspect. Shit, det här är inte min dator. Det här kanske inte alls går bra att inse nu.
Där har vi den där videotaggen, va? Som beskriver allt det här. Och jag får inte upp det jag ville. Vi ska se. Oh, de har nämligen ändrat det här sen jag behövde göra detta för 5 år sedan. Show user agent shadow DOM. Jag tror det är den ni måste kryssa i. Den här är alltså urkryssad från början. Gå in på settings, preferences, show user agent shadow DOM. Jag tror att det är den. Vi ska se. Det här var som sagt länge sedan. Jo, titta nu. Den pilen var inte där innan, va? Ser ni här nu? Att inuti videospelaren så får vi upp något som heter en shadow root. Det här ser man inte normalt sett. Man måste slå på den här inställningen. Vad vi kan göra då är att gå in i videoelementet och titta vidare. Hur ser det ut här inne egentligen? Ja, men kolla, det är en div-tagg där inne, va? Och i den div-taggen så finns det fler div-taggar. Och så kan vi liksom ta oss vidare ner här, så kommer vi upptäcka, nu var det väldigt mycket div-taggar, men där till exempel verkar vi ha ett inputfält, så att den här range står det, va? Step any. Jag misstänker att det är tidslinjen här. Alltså tidslinjen i videospelaren är egentligen ett inputfält av typen range som man har stilat om för att det ska liksom få det här utseendet av att vara en den typen av kontroll. Så egentligen är videotaggen inte mer än en liksom egenbyggd sån här custom element som någon har byggt. Sen är den standardiserad då eftersom den bara har video som namn. Men vad vi kan göra med den här shadow rooten är alltså att vi kan bädda in i våra egna såna här element som vi bygger. Så kan vi lägga till HTML-kod, CSS-kod och så vidare som finns i det här som kallas shadow rooten eller shadow domen. Och det som är lite häftigt är att om ni är i den här shadow rooten så påverkar ni inte det som är utanför. Ni har ju säkert märkt med CSS som man måste tänka sig för. Ni kan inte bara, jag har en input eller sån här input, vad heter den? Input range på min sida. Då stilar jag om den så här. För vad händer med alla andra input range som någon annan kanske har på den här sidan också? Och då stilar ni ju dem också. Så därför måste ni ju hela tiden välja ut just ett element. Och det är liksom bökigt. Hur ska man lägga upp det där? Schyssta med shadow rooten är att när ni är inne i shadow rooten, då påverkar ni bara det som är där inne. Skriver ni att alla p-element ska vara röda, då är det bara de p-elementen som finns i det här fallet i videospelaren som påverkas av den stilkoden. Och den syns liksom inte utåt heller. Så det är ett ganska schysst sätt att kunna jobba på. Alltså hade jag ju bilden där som exempel. Ja. Bara kort. Vad kan vi göra med det här då? Jo, vi gör vår bartboard. Så inser vi att okej, jag behöver ju ha lite CSS-kod. Så jag lägger in det i en style-element i en sån här template som vi pratade om precis. Och jag behöver ha en p-tagg där all text ska dyka ut. Så det här är liksom min HTML-kod och CSS-kod för min bartboard. Sen i konstruktorn så talar jag om att jag vill ha en shadow DOM på den här komponenten. Eller den här komponenten kan vi kalla det. Det här HTML-elementet. Mode här är nästan alltid open. Jag kommer inte ens att prata om vad closed gör för jag förstår inte själv riktigt. Sen talar jag om att på min shadow root så lägger jag till det här. Jag klonar hela den här HTML-koden och så trycker jag in det i min shadow root. Och då har jag gjort det här. Då har jag fått det här. Inget mer behövs att göras. Så väldigt, väldigt enkelt att alltså trycka in saker i ett eget element och ändå dölja det här för webbläsaren. Och det som är schysst här nu. Den här CSS-koden här. Ja, nu påverkar när man skriver colon host. Nu gjorde jag nog det bara för att visa på en grej. Om ni skriver colon host, då påverkar ni så att säga host-taggen, i det här fallet bartboard då. Så kan ni göra saker med den. Men oftast så här skulle vi kunna skriva p background green. Då kommer den här p-elementet att bli grönt, men det kommer inte att påverka någonting annat på HTML-sidan utan bara i ett custom element. Och det är rätt trevligt. Det här med webbkomponenter då, som det här kallas, som jag har presenterat här, det är alltså relativt nytt.
går ni ut, tror jag, och pratar med folk som sitter och kodar JavaScript hela dagarna, så är det inte jättemånga som kanske känner till att det här finns. De kanske har talat om det, med väldigt få som ändå har börjat skriva den här typen av komponenter. Mycket, mycket vanligare är ju att man använder till exempel React och skapar komponenter i React eller skapar komponenter i Angular. Jag tycker ändå det är lite tufft att ligga kvar och fundera på hur kan vi använda standarderna, alltså det som faktiskt har tagits fram för att fungera överallt, istället för att använda ramverk till precis allting. Vi hade det förhållningssättet när det kom till jQuery, så vi har egentligen aldrig lärt ut jQuery. Som student har man fått använda det om man vill, men vi har försökt fokusera på standarderna. Det här är en sån här ny, ganska spännande standard som kanske blir det sätt vi kommer att på något sätt börja skriva webbkomponenter i framtiden. Nu är React väldigt, väldigt stort, ska man veta. Det är mycket möjligt att det kommer liksom ta sig in delar från React in i standarden så småningom. Eller så kommer alla ni som vill sitta och jobba med sånt här, sitta och skriva React-komponenter. Det är också mycket möjligt. Men jag tror att börjar ni förstå det här och paketera er kod och era labbar och det ni gör i den här kursen med hjälp av sådana här komponenter, så kommer ni ha ett ganska stort försprång när det kommer till att sen kanske skapa komponenter med andra ramverk. För det är inte jättestora skillnader liksom. Det liknar ändå vartannat. Och här, det är det här jag menar med också, som jag sa tidigare. Det är ganska, ganska schysst sätt att kunna paketera era... Om vi går tillbaka till den bilden. Så. Att kunna paketera de här sakerna ni gör i ett HTML-element. Det blir ganska tydligt. Alltså, ni är vana vid HTML-element. Ni vet att det här är en isolerad enhet. Ni vet att ni borde kunna lägga till 10 sådana där och så kommer upp 10 sådana på sidan. Då kan ni helt plötsligt börja skriva den här, alltså nästan koda lite deklarativt, i det att ni kan skriva HTML-kod trots att det här är massa JavaScript som körs i bakgrunden. Så ni får en ganska schysst koppling däremellan också. Så jag uppmanar er, nu har vi inte så mycket krav. Vi har faktiskt inga krav, tror jag, på labbarna att ni ska använda er av custom elements. Eftersom det här är något vi tog in på allvar förra året. Så de som läste den här kursen förra året och fick det här ungefär som ni får idag. Men då var vi lite fega också och vi har väl sagt att okay, vi kommer inte att tvinga på er att använda custom elements. Men ni kommer märka att på speciellt den tredje examinationsuppgiften i kursen, den sista, att använda de här. De som gör det får oftast lite mindre kod, lättare kod att överblicka och snurrar inte ihop sig speciellt mycket, utan det blir mycket tydligare. Kan tänka på kortspelet, det är ett ändå ganska litet sånt här, en ändå liten uppgift, men om man var extremt tydlig på den och hade sin kortlek, sin spelare, sin, alltså ju tydligare såna här liksom enheter man hade som fungerade helt för sig själv, desto lättare blev det sen att knyta ihop spellogik och sådär med de här enheterna. Lite samma sak här. Kan man dela upp saker och ting i tydliga små delar, så blir det lättare att hålla koll på. Speciellt när uppgifterna växer. Och tredje uppgiften i kursen, den är rätt mastig. Det är ganska mycket som ska göras. Så att redan där att börja tänka på de här komponenterna är en fördel. Och då är det som så att en av de komponenterna, de får ni faktiskt av mig i en av övningarna. Jag säger inte vilken. Får ni läsa er fram till. Men gör ni övningarna så har ni redan fått en av komponenterna till sista examinationsuppgiften gratis där i. Så att om inte annat så kan ju det vara en motivation att faktiskt göra övningarna. Men det har jag och Mats tjatat så mycket om. Det är viktigt. Mastig föreläsning. Då ska ni tänka att nu är vi halvvägs på det här som var en föreläsning tidigare. Jag fattar inte hur jag hann med det. Det sista, om man vill, jag skulle dock kanske rekommendera, om man inte är väldigt van, att man använder sig av custom elements istället. Och med det säger vi tack för idag.